Ja, välkommen till Albys kök. Sven här. Idag har jag tänkt göra någonting balkanliknande. Ja, det blir då ajvagratäng baserad på falukorv. Jag vill börja med att hälsa alla gamla nya tittare. Hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag. Idag har jag tänkt göra ajvagratäng. Ja, det är falukorv, pasta, ajvarellis, lite crème fraîche och sådant. Jag ska visa hur man gör. Det hela är inte så komplicerat. Det består av såsen, det är crème fraîche och grädde, vispgrädde och ajvarellis. Jag har valt den lite starkare varianten för att det ska bli lite mer smak. Sen är det körsbärstomater som man då har delat. Skivad falukorv. Pasta, skruvar. Och sist men inte minst, cheddar hamburgerost ovanpå. Och så behöver man då en ugnsfast form och en gryta och en spis för att koka upp såsen. Vi börjar med att sätta på pastavattnet. Ja, skruvarna ska ju koka tills de blir al dente. Ni får ursäkta om ni hör någon som pratar telefon i bakgrunden lite sådär svagt. Ja, det är Siri som pratar med en arbetskamrat. Jag kan inte hindra henne. Vi låter vattnet komma upp i kok, sen ska det bli lite salt. Under tiden pastavattnet kommer upp i kok kan alltid göra såsen som ska då till. Ja, det är då grädde, crème fraîche och ajvar. Och salt och peppar. På med plattan. Börjar vi med crème fraîche. Ja, vi ska ha 2,5 deciliter. Här har vi cirka 2. Vi sänker det till lägsta. Ja, sen drar vi till en toppad matsked. Så har vi 0,5 deciliter. Där. Ja, nu var det bara lite liten slatt kvar. Så den följer med också. Så det fick bli cirka 3 deciliter crème fraîche. Men det är viktigt att det är rejält med sås. Helt vanlig vispgrädde. Precis lika mycket ska vi ha. Du går att använda samma mått fast att crème fraîche, det har ingen betydelse. I med 2 och sen tar vi, jag häller i lika mycket så det blir 3 deciliter i sådana fall. Eftersom jag hade 3 deciliter crème fraîche. Mått och sånt kommer stå ner i beskrivningen och där kommer det stå 2,5 och 2,5. Nu gjorde jag slut på crème fraîche i paketet för jag tyckte det var onödigt att sätta in 0,5 deciliter där så den kan stå och skräpa. Vi värmer på lite här och nu ska vi i ajvarellis stark. Ja, det finns en hel uppsjö i butiken att välja på men den här funkar bra. Ja, det funkar bra med vilken sån. Märket har ingen betydelse. Smaken finns där. 3 matskedar. Och så låter vi det här komma upp i kok och jag vispar på, vevar på som bara den här i kastrullen, grytan, you name it. Ska det här stå och småputtra lite grann så det blir lite sådär krämigt. Nu bubblar det, puttrar så fint i såsen. Vi sänker den till lägsta, 1:an. Då ska vi smaka av med salt och peppar. Jag kan tänka mig att ta i den 4:e matskeden med ajvarellis. Så att det inte blir så där barnmatigt. Det är inte så trevligt. Ja, om man är liten kanske. Och så smakar vi av ännu en gång. Ja, det krävs lite salt och lite vitpeppar. Flingsalt.
och ett par tag med pepparkvarnen. Och nu ska vi låta såsen stå bara gotta till så den kan gärna stå småputtra på lägsta temperaturen i 5 minuter. Jag tror att den funkar som den är. Nu ska pastan även i vattnet och koka dem till den är al dente. Det står 11 minuter på paketet men jag kommer stoppa redan vid 9. I med salt i pastavattnet. Och som ni vet, det ska vara som en kallsup i Medelhavet. Nu snackar vi 4-5 nypor med flingsalt. Jag har ju satt på ugnen på 200 grader som formen ska in i lite senare. Helt vanlig pasta, skruva. Ja, nu är detta ICAS. Det har ingen betydelse med fabrikatet i det här fallet. Så får man då koka den mängden pasta man tror. Ja, nu är det för 4 personer jag gör. Jag drar i alla 500 gram, men det som blir över går alltid spara på i kylen till en annan gång. Under tiden pastan kokar så kan jag alltid skära upp eller dela tomaterna, körsbärstomaterna och skära upp korven. Körsbärstomater. Ja, de ska bara delas i hälften så det är inga konstigheter. Ja, där var tomaterna delade. Nu är det korven vi ska ta oss an. Falukorven ska skivas upp. Av med höljet vet jag. Det här är väldigt billig och enkel rep. Den här passar jättebra i matlåda för den som vill ha med på jobbet. Ja, sen är det frågan hur mycket ska man ha? Jag tänkte med halva falukorvsringen. Ungefär i 0,5 centimeter tjocka skivor. Så om det skulle behövas mer falukorv, ja då skär jag upp det. Pastan har kokt klart. Jag har smakat av såsen ytterligare en gång, men jag tycker att det saknas någonting. Chilisås. Två matskedar chilisås. Och så smakar vi av ytterligare en gång. Lite mer tomatigt i smaken kan jag tänka mig. Tomatpuré, en matsked. Så låter vi det här komma snabbt upp i kok och sen ska vi då göra klart den ugnsfasta formen med pasta, korv, tomat, you name it, allt. Där har vi den. Och ska börja med att smörja formen med sprayfett. Ja, det är ju då olja och smör. Jag vet att den är jättesvår att få tag i, men snabbgrossen heter den. Där hittar man den. Det finns på x antal platser i Sverige att köpa då. I med pastan.
någonting ditåt. Sen har vi falukorven. Både falukorv och pasta kan man hitta sjukt billigt på extra pris. Och sen har vi då körsbärstomaterna. Så någonting. Och sen har vi såsen som ska hällas på. Ja, någonting sådant. Och cheddar, hamburgerost. Dit med skivorna. Nu ska den här formen in i ugnen i 200 grader. Jag har åtminstone 15 minuter, gärna 20. Men jag stoppar väl in den i ugnen. Maten är i ugnen, det är dags att lägga upp lite sallad. Ja, det är tomater, sockerärtor, ärtskott, böngrodda. Ja, rödbetsgrodda. Ja, det är någonting som vi hittade i någon butik. Så lite böngrodda först. Ärtskott. Sockerärtor eller sugar snaps. Och lite delade körsbärstomater. Och sen har vi de här vinröda rödbetsgrodda. Tycker bara att de ser allmänt trevliga ut och smakar nästan som rödbetor. Ja, men då var det salladen på plats på tallriken. Visst ser det trevligt ut. Om vi kollar här. Gratängen har gått klar. Nu ska vi låta den stå ett par minuter och sätta sig så den är svalnad. För den är sjukt varm innan vi lägger upp. Ja, nu har gratängen, ajvagratängen eller ajvafalukorvsgratängen stått och svalnat eller svalnat. Ja, den har stått i cirka 2 minuter. Nu ska vi ösa upp. Någonting så, ska vi se, jag vill ha på lite herbamare, jag vill ha lite mer krydda på. Men det är upp till var och en vad man vill ha, lite malt svartpeppar. Och sen avsluta med en klick ajva relish på toppen. Någonting sådant. Ja, men låt mig presentera ajvagratäng med falukorv. Ja, det är ju liksom smak av Balkan. Så vi ska då ta och undersöka den här lilla anrättningen. Alltså detta är barnsligt gott, det är sjukt gott.
Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att ni inspirerat att göra en ajvargratäng med falukorv till middag. Får ni ha det. Tja!